Hej hej! Välkomna denna söndag. Idag tänkte jag visa hur jag gör ett sånt här kort. Drapery Fold Card heter det. Det är alltså jätteenkelt. Det ser lite halvavancerat ut just med de här volangerna. Men det är inte alls svårt. Så jag tänkte jag skulle försöka ta igenom det. Och då har jag ju förberett lite grann. Och då har vi en Kör vi till en cardstock som är kortbasen då, och då är den 4 och en fjärdedels inch gånger 11 inch. 4 och en fjärdedels inch gånger 11 inch. Sen bigar vi den på 5,5 inch. Och då får du det här kortet då. Det är inte stort eller så, men det är lagom. Det går ner i våra svenska kuvert i alla fall, och det är det viktiga. Sen har vi då den här själva draperingen då. Och den har jag liksom också förberett. Men jag tänkte jag skulle göra den mer, för den kan vara lite knivig eller kinkig. Eller hur man nu säger. Då ska du ha en bit som nu ska vi se så jag säger rätt här. Bara öppna upp den då. Den ska vara 10 inch. Nu mäter vi så att den är det. Den var 10 inch. Gånger 4 och 3 fjärdedelar. Sen så ska vi då ta en liten penna. Det gör vi någonstans här tyckte jag. Nej, nu har jag ingen penna heller. Jag som trodde jag hade förberett allt. Det är väl duktigt. Jag hade en gång en penna. Jag vet jag att jag använde den precis. Men där är ingen penna. Här, vad får vi resa på oss och ta en penna då? Vad jag nu ska kunna hitta det någonstans. Där ligger den. Så. Jo, den är då 10 gånger 4 och 3 fjärdedels inch. Vad du gör då är att du ska mäta. Från den kanten ska du mäta då 3 fjärdedels inch. Och 3 fjärdedels inch, det är andra strecket efter hälften på inchen då. Så där har vi, nu ska vi säga, där har vi hälften på det strecket. Och där har du en och där har du två. Så den tjocka som är lite längre, dit ska vi. Då lägger vi den där. Så ser jag ju knappt, men så. Och så gör vi en liten markering här bara. Det där ser inte bra ut, men det ser väldigt smalt ut. Sen vänder vi då. Så att nu har vi ju märkningen där nere. Nu ska vi få märkningen här uppe. Nej, den blev ju galen. Var du med? Herregud. Jag är ju helt ur strecket efter hälften. Det var ju inte en fjärdedel, det var ju tre fjärdedelar. Det var det jag tyckte, det såg inte bra ut. Jag sa ju det. Ja, nu ser ni. Även jag gör fel. Där ska den vara. Sen vänder vi. Och så kör vi då på andra sidan. Så gör vi ett märke där. Så. Nu kommer det som är lite trixigt då. För eftersom pappret är inte så långt nu. Men när jag gjorde det första gången så var det jättelångt. Och då ska du linea upp. Så att den går precis i skåran. Både där uppe och här nere då. Jag vet inte om ni kan se det nu. Hur jag gör. Men ni ser nog inte hela tror jag. Se om jag kan flytta upp den här lite grann. Så. Där nere är den upplinad. Och så ska de vara upplinad där med. Så. Och sen då så skär vi. Och då har vi fått två diagonaler. Vilket innebär att vi kan göra två kort. Så den ena diagonalen lägger vi ut sidan. Och nu kommer vi till det roliga. Nu ska vi biga. Åh, hej. Då tar vi fram bigarbordet. Och så lägger vi den så vi har den långa sidan uppåt. Och själva skurningen mot dig. Och så kör vi. Då ska vi börja med att biga på 2 inch. Sen kör vi på 3 inch. Sen bigar vi på 5 inch. Och på 6 inch. 8 inch. Och på 9 inch. Så. Det var det hela. Så tar vi bort bigarbordet.
Sen är det bara att vika den här. Och börjar jag, alltså det spelar ingen roll hur du viker, för ändrar man ändå sen. Jag bara viker lite, lite lätt liksom. Böjer till kanter. Åt bägge håll faktiskt. Just för att de ska vara medgörliga. Så. Den understa, eller den största, första från vänster. Jag gör så här på bägge kanter för att det blir snyggare faktiskt, för då får du en rak böjning sen. Sen drar du dem bara över liksom så här. Den ska ner då, så ska den upp. Så det blir som ett dragspel, viker du. Men nu har jag väldigt tjockt papper, så får man pressa rätt så rejält. Sen är det bara inte så snyggt på baksidan, men det var snyggt på framsidan. Då har du vikningen. Och då tar vi ju vårt kort. Och innan vi sätter på den där nu, så ska vi ha lite... De hade jag ju skrivit till, vad la jag dem då? Snacka om att vara förberedd. Ja! Jag är så förberedd. Eller inte. Jag hade faktiskt gjort mina tre sådana här pappersbitar. Men jag har lagt dem åt sidan. Så. Jag har skrivit till tre vita sidor. Och de är 5¼ inch gånger 4 inch. 5¼ inch gånger 4 inch. Oroa er inte för måtten, för jag kommer att skriva upp måtten som i inlägget på YouTube. Så ska vi ha lite lim, tänkte jag. Se om jag får igång den här, den är använd eller inte. Verkar rätt ny. Den var jätteny, så den var inte ens uppklippt. Då tar vi inte den då. Då tar vi nästa som håller på att ta slut då. Och sen stryker vi bara på lite lim här då. Behöver ni kanske inte se när man gör, det kan ni väl vid det här laget. Jo. Sen vill jag ju gärna ha, för att det ska bli lite mer stadga, så sätter jag faktiskt ett sånt här vitt på varje insida också. Just för att det ska bli lite stadigare. Sen brukar jag på baksidan göra ingenting mer än att jag sätter på min sån här stämpel där det står handgjort av. Och så mitt namn då. Så vänder vi på steken. Och det här draperingsgrejen, så att säga, som vi gjorde med mönsterpapperna. Det kan man ju, man kan välja att biga lite fler så man får liksom spetsen i mitten och såna här grejer då också, om man vill det. Man kan göra hur mycket som helst olika. Det här, allt hänger ju på hur du bigar. Och hur du viker det då. Så. Sen kan man välja om man vill ha den så här uppe, eller om du vill ha den här nere i mitten. Och där vill jag ha den nu. På det förra kortet så satte jag den där uppe. Ser ni? Så att jag tänkte nu ska jag sätta den här nere, och det här är inte ens något bit bakom, bara på insidan. Men innan vi kommer så långt, så ska denna då limmas ihop. Och då börjar vi inifrån, och då limmar vi på första bigningsdelen, kan man ju säga att det är. Jag hoppas ni ser vilken det är nu. Men det är efter första, mellan första och andra bigningen, där limmar vi. Sen är det bara att trycka ner.
Och så ska vi ha, pressar vi lite med den. Sen så går vi till nästa, då ska den vara olimmad så att säga. Så limmar vi på denna. Så. Och sen så limmar vi på sista. Eller sista blev det inte med. Och sen så tar vi den här lilla fläpen då. Vi sätter fast den med. Nu pressar jag så hårt så linjen kommer ut. Det är bra. Då vet vi att det sitter fast i alla fall. Förhoppningsvis. Och nu ser den ju inte klok ut, nu reser den ju sig upp. Men det är ju för att man inte har pressat ner de här. Den har jag glömt att limma. Nej, just det, jag tänkte så. Jag behöver inte limma dem, för jag tejpar ju dem bakom. Sen kör jag både med tejp och med lim. Så att nu tejpar jag en remsa där. En remsa där. Och en där. Och så kör vi en där och en där. Och sen lägger vi på lite lim också. Emellan här tänker jag. Ja, men det var ju fel limtub. Det går bra nu känner jag hörni. Det är tur att inte filmen måste vara perfekt. Eller hur? Man ska våga visa sina fel och brister. Allt blir bra. Och allt blir rätt i sista änden. Så. Nu då så ska vi då parera in den här. Då vill jag ha spetsen så spetsen går ihop med det vita pappret här nere då. Denna blir ju måttet efter det vita, så att säga. Den blir, annars får ni ju skära och bygga ännu större. Men denna täcker ju det vita. Om du sätter den rakt, då gör det inte jag den. Så är det. Och sen är du bara till att dekorera då efter allsjöns förmåga. Du kan sätta på band eller vad du nu vill då. Men jag har tänkt göra det väldigt enkelt för mig, så att jag tänkte bara sätta kram där. I blått tänkte jag. Jag har helt snurrat in på det här med blåa papper. Jag som egentligen inte gillar blått överhuvudtaget. Men just nu så det passar bra till det här sellatilpappret. Jag tänkte jag skulle göra slut på det. Så att då får man väl passa på. Ska vi ha en liten sån här tejp så vi inte den åker iväg. Så. Och så tar vi ut den. Och så ska den dajsas. Och då ser man, tittar man på de här korten så är de, även om det är samma kort, eller samma, men med samma papper och så, så blir de ändå helt två olika. Och det är ju för att där hade jag ju inte vitt papper bakom. Men det gör man som man vill. Jag tycker dock det är snyggare med vitt papper bak till. Men det är ju en smaksak, helt och hållet. Så ska vi trycka ut det här. Sen kan man ju sätta på vilka dekorationer man vill och blommor och blad och hej och hur man nu känner för. Det är också som sagt bara en smaksak. Nu ska vi se om det här går att lossna. Men Dyson är så sköra så man vågar inte bara rycka och slita. Då får man väl inte med sig alla. Alltid. Även om jag vet att detta ordet nu sitter ihop tillsammans, men
det är ju ändå väldigt lätt att dra det för mycket. Sätter vi den där då? Eller vill du ha den där? Nu blir jag sådär osäker, vad är det snyggast? Nej, den är snyggast där nere. Nu får jag hitta på något annat där uppe. Annars blir det ju tomt. Eftersom den är så hålig så är det lite mäckigt att sätta lim överallt. Men det får väl bli bra. Så. Sen tänker jag då att om vi sätter lite fjärilar där uppe i blocket då. Och jag älskar mina fjärilar. Det är... Ja, vad heter de? Memory box, va? Ja, memory box. Och de är inte stora, de här fjärilarna, ska jag lova er. Ni ser, de är jättesmå. Men de är så söta. Och de är perfekta på spillbitspapper. Ja, passar klockan. Man får liksom ut 5 stycken fjärilar på en gång. I 2 olika sorter till och med. Tror jag på dem. Så att, och det är lite kul. Fast jag använder, ska jag vara ärlig, så använder jag bara den stora sorten av de här fjärilarna. Jag ska visa när jag trycker ut. För de andra tycker jag inte ser ut som en fjäril direkt. Eller det gör det ju, men det är inte, den är inte lika söt som den andra fjärilen. Så om man säger så, så är här en söt och en ful fjäril. Och så, där har ni den fula fjärilen. Och där kommer den söta fjärilen. Som tur är så är det bara 2 utav den som är ful. Och det är ju bra. Så du får i alla fall ut 3 snygga fjärilar då. Ja, 4 till och med. 1, 2, 3, 4 fjärilar på ut. Ska jag visa er i närbild här. Så ni ser skillnaden. Den är den snygga. Den ser ut som en fjäril. Den där ser inte... Den ser ut som en fjäril, men inte riktigt lika snygg. Tycker inte jag. Men så är det. Så då kör vi de här då. Och då gör jag ju som vanligt att jag sätter lite lim på handen. Och så tar jag fjärilen med pincett. Jag vet inte hur ofta jag plockar bort fjärilar från... Eller fjärilar. Så här lim från fingrarna. Handerna. Alltid. Fördelen är att håller du dem med pincett så här så kan du knipsa ihop den så blir det en liten, liten smal remsa att sätta fast den på. Den blir inte stor. Men det brukar funka. Och sen trycker jag allt till i mitten så får man inte lim på vingarna så att säga. Annars blir de ju så platta. Det vill inte jag ha. Jag tycker inte om när det är platt. Har någon lust i anledningen får man inte vara för, men det är en fix idé att ha. Nej. Du ska ju släppa. Men då. Så. Så. Vi får ta de här fula fjärilarna också då. Just bara för att vi kan. Nej, där var ju inte det där. Jag har så migrän idag så det är väl därför jag är lite snurrig kan jag tänka. Sätter vi den. Då.
Och så som vanligt då så måste jag ju ha lite pärlor. Bing bing. Jag ska se om jag kan hitta min färg också. För rosa kan vi inte ha. Och vitt eller grått är inte snyggt. Nej, vi ska ha den blåa. Och nu har jag lagt den där. Okej, där var den. Jag vet inte, jag äter såna här pärlor. Men så är det så bra för att man kan köpa dem på vad heter det? Heter de? De heter PI Hobby. Kan du köpa såna här pärlor i stor förpackning? Alltså, det är väl 100 lapp kanske det kostar. Men man får ju så otroligt många pärlor. Så att man har ju så man kan gödsla. Jag köpte väl för ett år sedan och då. De har inte slut än på länge. Där nere. Då syns den men ändå inte. Aj! Ja, den tar väl katten då. Nämen! Det är nackdelen med de här pärlorna att fånga upp dem så här. Ja, men här är min skapare. Ja, skippar vi den då? Ja, men. Det, ibland är det helt galet med de här. De bara flyger iväg all världens väg. Ja, ja. Man har inte roligt om man gör sig. Så. Tar vi iväg alla pärlor. Sen tänkte, kom jag på en annan sak. Man kan, jag gjorde inte det här nu, men man kan om man har en sån här båd. Som passar i bredd. Vilket. Måste bara se om den här gör det. Nästa. Då kan man ju sticka den under här. Så blir det ju ännu lite stressigare. Men i övrigt så tycker jag kortet är klart. Sen gör man ju så då att på insidan. Så kan man ju sätta fjärrorna eller stämpla. Eller, och så skriver man hälsningen här då. Så det var det hela för idag. Ha det så bra. Hej då.